där nedanför sjön ska den vara. Vi gick runt där uppe liksom och på som fan. Ja, den här gången. Lampan, ja. Det märker ju ganska fort. Ja, det vi ger varandra lite space och lite trilla på fram.
Okej, så första träffen var efter 2,5 sekund och sista när det liksom tystnade, det var 6 sekunder. Thank you.
jävlar, det är en bit ner alltså. Kanske, vi har en klämpassage till och det blir tar lite tid med 14 pers. Här får ni långa ryggarna. Ja. Då tar du tillbaka ditt repveckling. Thank you.
Pausverksamhet. Ja, det är vi spekulerar lite. Nej, men vi kanske inte ska splittra oss för mycket, eller? Nej, var det jag kan vara kvar här, de är i den gången. Okej. Här. Väska ett. Så länge ni två, ni kan lämna ryggsäcken. Men det kommer inte fastna. Du vet när du tycker att du är trångt, då bara andas du ut allt och så trycker du lite till. Och så fastnar man. Där fastnar du. Och sen kommer tidvattnet. Är alla här eller? Ja. Vi kommer dit trångt utan jävla helvete där nere. Sen är det bra här. Ja, vi kommer.